Alla verktyg som Teams skapar ju kultur beroende på liksom hur verktygen är designade. Och några saker som vi har ägnat tid åt att liksom fundera kring, det är ju till exempel när man pratar i ett chattmeddelande. Om jag i Teams så har jag liksom många olika sätt jag kan kommunicera med dig eller andra på. Jag kan skriva i en kanal och då får ju alla i den kanalen meddelandet samtidigt. Men jag kan också välja att chatta till dig och skriva liksom bara ett direktmeddelande. Och jag kan ju skriva direktmeddelanden till en eller flera personer. Så jag skulle ju kunna skriva ett direktmeddelande till alla de som är i en kanal istället för att skriva den kanalen till exempel. Och här är det ju lite liksom, att fundera kring. Liksom, vad är, när ska jag skriva på vilket ställe? Som jag ser det, eftersom Teams är en plats där vi bygger arbetskultur tillsammans och vi formar stora delar av vårt arbete när vi jobbar digitalt i distribuerade miljöer, så blir det viktigt att, så att säga, kunna höra över ett samtal, att lyssna in på någonting. Och därför föredrar jag i de grupper jag jobbar med att premiera att vi delar kunskap i öppna kanaler snarare än i en sluten kanal, för sannolikheten att någon annan berörs av det som någon frågar, den är ofta ganska stor. Då är det bättre att ta det öppet. Men det har du verkligen, tror jag, lyckats med på ett subtilt sätt. För jag vet att jag själv många gånger har börjat skriva ett direktmeddelande till dig som egentligen inte alls har någon slags sekretesskaraktär eller någonting åt det hållet. Och sen kommit på mig själv, nej just det. Och så flyttat det till en öppen kanal. Och det är ju inte det. Men här går det ju tekniskt att göra hur som helst. Men det handlar ju om en överenskommelse i arbetsgruppen. Så här, hur vill vi jobba tillsammans? Ja, och hur formar vi vår arbetskultur ihop? En annan sån där aspekt av det är ju att det går ju att skriva ett @-tecken och sen namnet på en person i en kanal. Så man får en notis. Ja, så om jag skriver ett allmänt meddelande i en kanal om någonting, men jag vill särskilt adressera dig, då kan jag ju skriva in dig i meddelandet så att ditt namn blir markerat och då får du en notifiering om att Carl har skrivit ditt namn i den här kanalen. Och vad det där betyder, det kan ju vara väldigt olika för olika grupper och kontexter. Och det är en bra sak att vara överens om i ett team. Så vad betyder det? Mm. Ska jag svara då? Eller ska jag visa att jag har sett din markering? Eller precis, för det syns idag i team så syns det inte om någon har läst det eller inte. Utan då behöver man bekräfta i så fall att jag såg att du skrev in mig här. Och så vidare. För det är lite parallellt, tänker jag, till mejlvärlden. När man vet förut, när man har mejlat väldigt många på en lista, så är det ju ingen som då känner att det här var mitt ansvar eller det här var någonting jag skulle respondera på eller så. Men om man skickade då ett direktmejl så såg bara den personen. Det här kan du ju då använda andra möjligheter genom att alla får se, men jag visar ändå att av dig just så vill jag ha en respons. Ja, men precis. Och det blir exakt så. Det blir ett förfinat sätt att kunna föra en konversation där man vill att det finns en grupp som, så att säga, ser vad som pågår, men att det är du och jag i det här fallet kanske då som har den primära interaktionen, men alla andra inbjudna och kan vara ge input och tänka ihop. Ja. Och just det där att kunna vara lite mer dynamisk i interaktionen, det skapar ju också mera social kultur i Teams när man jobbar tillsammans. Att mer blir öppet, mer blir tydligt och andra ser också vilka som är engagerade i vilka typer av diskussioner. Man kan se att jaha, Katarina är intresserad av den här saken och du är intresserad av den här och så vidare. Och det där, alla de liksom bäckarna små, de skapar och bygger kultur över tid. Mm, och engagemang. Jag har ju ett ganska stort behov personligen av att få kontakt med människor. Och eftersom jag jobbar väldigt distribuerat som många andra så är ju den där kontakten, man måste jobba lite mer för den. Jag behöver jobba mer för den. Och det här är också ett sånt sätt. Mm. Att även om jag nu pratar med dig så får jag kontakt med de andra som kanske gör tummen upp bara. Eller vi ser att ni pratar om det här, det är bra. Eller? Ja, men det var bra att du sa det. För det finns ju ett antal liksom emotikoner i Teams när man chattar och diskuterar eller skriver i en kanal. De kan ju spela en väldigt stor sån funktion. Att har jag i en öppen kanal skriver någonting och jag adresserar dig specifikt för kännedom och att jag verkligen vill att du ska ha sett det här, då kan ju du lajka den. Och jag ser med bara den responsen att okej, men då vet jag att Katarina har läst den här saken. Så det blir ett sätt att, så att säga, möta någon annan. Mm, och se. Vi har ju ganska många hjärtan i våra. Ja, det kan man lov att säga. Och det finns ju en palett av dem. Och de är faktiskt ganska värdefulla. Mm. För de kan ge en känsla för liksom, vad tycker någon. Inte minst till exempel när man omvärldsbevakar. Och har en omvärldsbevakningskanal. Där det kan liksom, man visa någonting. Och det kan finnas väldigt olika uppfattningar om liksom, vad det där betyder och innebär. Och så. Mm.